ska vi svänga höger när vi kommer till T-kors här framme. Alltså det är ju väldigt fint. Nu ska vi alltså, min kompis Josefin som jag har gjort porträtt på en gång på, för att hon har byggt en jättefin golf. Men nu så har hon byggt en, vad jag förstår, en elbil. Jag har ju sett bild på den, visst ser den cool ut? Ja, jag ska bara se till att jag kan möta den här knickeriken här. Sväng till höger efter 150 meter. Det gick bra. Ja. Vad sa du för något? Ja, nu är det höger och sen så är vi nästan framme så att... Sväng nu till höger. Klasaröd. Men du, visst är du från Ingarö? Jag är från Vallentuna egentligen, det ligger väl Vallentuna. Jag har ju bott på Ingarö i massa år. Det är fint där, men här är det nästan innan så häftigt. Har du hela det här stället? Titta, den där är ganska låg, hörru. Ja, jättelåg. Jäklar! Jag var tvungen att stoppa upp det från batteriet. Ja, jag fattar. Fy fan, vad cool. Ja, men du ser ju. Nu, fan, jag sa ju att hon är en alldeles gudabenådad byggare. Och så frågade jag första gången, så här, är det där något kit eller? Och du bara sa, nej. Nej. Ja, men det vi har ju gjort den för, men det där var vi din vanliga liksom så här bruksgolf helt enkelt. Det var det först, sen spårade det ut. Men hur länge höll du på med den där innan den blev klar? 2 månader. Från start till. Men du, berätta, vad har du gjort med den? Alltså den är så här, det är luft va? Det är luftfjädring, ja. Den är plåtbreddad. Jag har gjort om alltså, nästan allt jag har gjort. Inredning, jag har ju baksäte kvar. Jag bara skickar till min son. Ja, hej. Han kör epatraktor. Sen är det en Audi front som jag har byggt. Nej, men den är så himla snygg. Men du har väl vunnit ett par pris med den? Det har jag. Ganska många. Men du, och sen så såg jag så här, jag har ju fått se den här förut, och sen så lade du ut någonting. Vad är det för någonting du började pilla på? Vad kom? Bilsport hade en tävling där de lottade ut de gamla elbilarna som barn fick köra på Elmiamassan. Så de har tagit in nya. Så de gav några team, jag tror att det var 7 eller 8 stycken bilar som skulle vara köra om. Men, och det skulle då varit klart till Elmia i år då, som inte blev av? Exakt, det skulle ha blivit. Men det är ju nu, jag kan inte ha den, kan du inte visa? Absolut, ja. Den är luftfjädrad då. Och sen har du, jävlar vilka chambervinklar. Och det här då, klarar du dina fina skärmar? Ja, det är. De lägger sig på gummit där. Och det här är hydrauliken till det, men det är också en enorm subba där. Exakt, precis. Jävlar, vilken snygg installation alltså. Wow. Och nu skryter jag för Josefins räkning eftersom hon är så blygsam själv. Hon har gjort allting på den här bilen. Alltså... Inga dörrhandtag heller. Hur gör du? Ja, det är elektriskt då när du... Wow, fan vad coolt. Och rätt mycket högtalare i alltså. Ja, det är så snyggt. Ja, den är grym. Den är så grym. Ja. Du är grym på det här. Det var roligt att se. Vad är det för fälgare här? Just fälgarna kommer från Rennen. Det är från USA. Alltså förlåt att jag tjatar nu, men jag är ju så sugen på att se den där. Nej, men ska du inte... Kom, ska du få se. Ja. Det är nu... Eller jag ska inte säga, det är ju för att jag har sett den här. Jag har försökt att städa, men det är lite stökigt att hålla på. Nej men hopp, så här är en 350 är det va? Ja. Yeah. Jag ska lacka den här. Okej, och här har vi... Nej men titta! Här är... Oj! Alltså Micke, hur kan du inte beställa en sån här till Foxen alltså? Nej men det är inte klokt. Vänta, vad fan gör man? Nu måste jag kolla lite andra saker, för det här, det är en E30 va? Det är min, ja. Just det, jag har sett att du har frågat lite efter delar sådär. Exakt, precis. Vad har du för planer för den här?
Jag ska göra shaved engine bay, så att ta bort kablar och sånt, svetsa igen hål och sånt. Gömma kablarna bakom skärmarna så att det blir snyggt. Renovera motorn som står här. Vad är det för sektion? Det är en 389. Har du byggt den här? Ja, det har jag. Den är inte klok. Ja, tack. Fy fan vad söt den är. Wow. Ja, men den är ju helt... Men den är ju precis perfekt för Fox ju. Ja, det är precis perfekt för Fox. Han är 3, min minsta pojke. Okay. Är det där en 350 ZX? ZX, ja. Grym, ja. Jag jobbar som lackerare så jag ska lackera någonting. Ja, nu får du fråga Micke, du ska inte fråga mig. Nu får du fråga Josefin vad hon jobbar med för någonting. Ja, vad jobbar du med? Jag jobbar på Kansi. Ja, det är inte så illa. När du säger det så folk, det är en sån där håll käften svar liksom. Ja, precis. Det är jättekul faktiskt. Det är extremt kul. Ja, hur gick det till din karriär för att få göra den karriären och att Christian anställde dig där? Hur började det? Det var faktiskt min nuvarande sambo som sa åt mig att söka dit på skämt. Ja. Och jag tror att jag skrev bara 2 rader i mitt CV, för jag tänkte att det här kommer aldrig hända. Ja. Det kommer aldrig hända. Men jag tror att det var ett halvår senare så ringde de. Du får komma och prova jobb, vi vill gärna ha dig. Och ditt CV kan då inte ha varit helt tomt så att säga? Nej, inte direkt. Men jag har jobbat med det i 7 år blir det nu. Ja. På små firmer då, eller på någon renoverad? Nej, första firman jag jobbar på Toyota i Åkersberga. Mm-hmm. Den är ganska litet. Mm. Men, Och sen har du en ovanlig begåvning då för färg och form såklart. Det måste ju vara, vad gör en bra lackerare liksom? Oj, alltså allting handlar om noggrannhet. Man måste ha öga för att se skador. Mm. Ja. Och vad tycker du om plastic padding? Det är skitkul. Jaså? Det är jättekul. Är det det? Och det finns finare compounds idag att lägga på plåt. Men försöker man inte, om man är en stolt plåtknackare och svetsar som du kan och så, att undvika de materialen, utan få så mycket stål som möjligt, ja, i en kaross. Exakt. Ja. Om man har den kunskapen så går det att göra ganska mycket utan spack. Ja. Men du, jag tänkte på Koenigsegg-jobbet, för där är ju ändå så där... Det är ju allt annat än industri. Det är ju liksom hantverk rakt över. Och ändå att du alltså jobbar på en vanlig lackverkstad innan. Men var det en hobby för dig redan då? Alltså när du sökte? Ja, det var det. Absolut, det var det. Jag har alltid tyckt om bilar och hålla på med färg och skapa med händerna. Så självklart var det. Och man säger så. Kul. Jobbar du på måndag? Ja, det gör jag. Då är vi där. Jaså? Då ses vi. Ja, då får vi komma och få en sån här arbetsplats. Men du har ganska långt till jobbet. Ja, det har jag. Jag tror att det är 24 mil. Men pendlar du det? Ja. Varje dag? Ja. Coolt. Det är dedikation. För jag tänkte att han inte lackade bilar så ofta. Och då tänkte jag, då åker du nog dit och bor där och så kör ett lackskift och sen åker du hem liksom. Jag åker hit varje dag till jobbet. Ja. Så du har då... 48 mil om dagen? Eller vad menar du? Nej, det är nog 24 totalt. 24 totalt? Nej, i varje riktning. Nej, det måste vara. Uh-huh. Nej, det måste vara 48. Jo, precis. Ja. Exakt, för det tar ungefär 1,5 timme dit. 2 timmar. Men du, jag måste... Men du har ingen lackbox här? Tyvärr inte. Men du har en ganska fin hos Christian då? Ja, precis. Mm. Vad är skillnaden då att lacka upp något hos Toyota i Åkersberga och lacka hos Christian? Alltså, Koenigsegg är ju extremt. Allting är ju kolfiber. Ja, jag vet. Så om ni ser på huven så är det ju strukturerat efter kolfiber. Mm. Om du inte lägger tillräckligt mycket klarlack. Ja, det här är ju kolfiber också. Precis. Och det ligger ju extremt många lager klarlack på Koenigsegg. Ja. Och det putsas, det slipas emellan varje lager. Exakt. Men du måste få hur många lager är extremt mycket? Vi lägger ju 3 omgångar klarlack varje gång vi målar. Mm. Sen slipas det så kanske, ja, beroende på om den ska vara tintad eller om den ska vara målad. Det kanske ligger, ja, vi kanske målar
7 gånger kanske. Så det är 3 lager. 7 kärnlager då, eller 3 turer varje gång. Ja. Och sen beror det på hur panelerna ser ut också, om de är... Vi kan ju inte spackla dem om de ska vara tintade. Mm. Så då får vi bygga upp dem. Men har du något råd, men du vill ha svart och det inte ska kännas som liksom en showlack, för det är ju sådär, har du någon, finns det någon mellanväg? Jag skulle nog välja en svart metallic med bara lite metallic. Mm. Då blir den inte, då är den inte solid, men det blir ändå... Lite liv i den. Exakt. Mm. Lite, ja. Och vad det gäller på en vanlig bild då, som inte är en Koenigsegg, hur många lager klarlack tycker du att man ska lägga om man vill lyfta den lite mer än en vanlig bilack bara? Det du kan göra är att lägga 2 lager klarlack först. Det brukar man bara lägga, annars är risken att det blir dassigt och matt liksom. Mellanslipa jätteförsiktigt och lägga 2 lager till, så har du extra klarlack. Okej. Okay. Ja, här får man supertips. Men när du river isär något så här, eller så här. Så här ska ju inte soffan vara sen, va? Nej. Har du gjort samma misstag som mig då? Jag har rivit isär mindre saker som fyrhjulingar och motorcyklar. Men hur har det gått för dig? Ja, jag la alltid samma burk. Ja, det har jag också gjort. När du gick omfällor, eller? Exakt, ja. Exakt. Så den här har jag... Min sambo köpte en låda med fack. Jag skulle lägga i. Ja, bra. Ja, det blir ju ett elände annars. Man tror man ska komma ihåg, men bara ett par veckor senare så... Precis. Så att, vilka bultar var det som var här? Och sen sitter man där med 10 bultar över och undrar, vart ska de vara? Ja. Man tänker, kan det ha varit något väsentligt? Precis. Ja. Vad ska hända med alla de här... Vet du hur många av de här små som byggdes om? Jag tror att det var någon som inte hann klart. Jag tror att det är 6 stycken som blev klara. Vad har du byggt i? Det här har du jobbat med plast då? Det är glasfiber. Glasfiber, ja. Jäklar. Det är både skärmar, huvuden hade ju hål som är såg bort. Ja. Fronten är omgjord. Ja. Ja, den har jag gjort själv. Nej. Nej, men du är så galet duktig med dina händer, alltså, så det är helt fantastiskt. Det enda som är kvar att fixa på den nu, det är luftfjädringen. Koppla in den, fixa. Det ska vara luftfjädring såklart, ja. Och välja det här bort. Gör det. Nej, men gud, nej. Så söta. Vad fint alltså. Ja. Fy fan, vad fint. Men hur blir det framflyttat då, så att de ska visas nästa år istället, eller är det liksom nedlagt? Vi fick skicka in bilder, så de la ut dem i Bilsport nummer 7. Mm-hmm. Och vinnaren presenteras i Bilsport nummer 8. I år? Den kommer ut 20 maj. Så du ska tävla med den här då? Ja. Fan vad roligt. Jag har inte sett de andra, jag röstar på den här alldeles. Nej, den är fantastisk. Men, ja, ska du någon gång sälja den så vet jag, men du, då vet jag att du kan slå en signal till oss. Ja, alltså den har ju ett bra garage i Mercedesbussen där ute, får man ju säga. Ja, den får plats där. då styr vi mot Ängelholm då. Ja, det gör vi. Tack för besöket, vad roligt att få komma till dig, det är inspirerande. Ja. Biltoki och Micke Persbrandt. Roadtrip-äventyr fortsätter nu efter ett underbart möte med Josefin här ute på Österlen. Bra. Great. Bra, vi ses på morgon. Tack ska du ha. Ha det fint nu. Trevlig helg. Ja. Hej då.